välkomna tillbaka till vloggen. Det är Viktor Shabo, det här är Shabo Vlogs. Och hoppas ni mår fett bra. Så jag vet att jag inte har postat på ett tag, men det är för att det har inte hänt så mycket. Allt som har hänt är att Länsstuten har börjat följa mig. Och för er som inte vet vem Länsstuten är, han är en känd youtuber. Han var en av anledningarna till att jag startade YouTube och vloggar själv. Han var den första jag började kolla på, har det ju hänt det här. Och för mestadels så var det bara så var jag typ så här. Så idag tänkte jag dra en storytime om hur jag sköt sönder 3 fönster hittills genom att spela fotboll bara. Så let's get into it. Första gången, det var när jag flyttade ut till Sverige, så jag var 8 år ungefär, gick i 3:an. Jag och en kompis har ju bestämt oss att vi ska gå ut och spela fotboll. Vi gick ut och ungefär 10 meter ifrån vårt hus, vi bodde i lägenhet då, hade vi gräsmatta med en liten backe. Och så fanns det hus, alltså radhus där. Och det är ju såklart fönster överallt, så men så dumma som vi var, vi bestämde att vi skulle göra ett mål där. Så vi satte upp varsin sko eller vattenflaska på varsin stolpe. Och så började vi ju skjuta bollar, och du vet, det var så här, den här backen då var ju precis framför målet. Så man var ju tvungen att ta i lite ibland för att den skulle ju överhuvudtaget komma upp i backen. Ja, efter några skott så räddade han varenda skott. Och då tänkte jag säga, nej men jag tar i lite mer, för jag måste göra ett mål i alla fall. Och så tar jag i lite mer. Och det enda man ser är att bollen börjar rulla upp för den här backen. Och precis när den har kommit upp för backen så rullar den inte på marken vidare in mot väggen, utan den flyger lite grann rakt upp i fönstret som går sönder. Det värsta var ju att min granne såg det också, som var kompis med mina föräldrar. Hon sa, aj det där får du berätta till dina föräldrar eller så gör jag det. Jag tänkte ju såklart inte berätta, jag bara varför ska hon göra det också. Så jag går hem som att inget har hänt, vi har slutat spela fotboll direkt. Och så kommer grannen över, knackar på och går fram till mina föräldrar och bara, ja, har eran son berättat vad han har gjort idag? De bara, nej vadå, vad har han gjort? Och så ropar de på mig. Och de bara, vad har du gjort idag? Du har inte sagt någonting. Jag bara, ja, står så här jättebesviken, ledsen. Trodde att mina föräldrar skulle slå mig direkt. Så jag stod där så här som en liten, kollade upp på dem och bara, jag råkade sparka ut ett fönster. Såklart, de var inte speciellt glada, men de var inte heller så här jättearga över det. Andra gången jag sparkade ut en fönster var ju inte för länge sedan, kanske för 3 år sedan. Jag tror jag var med en tjejkompis, vi skulle ut och typ kicka lite fotboll framför idrottshallen. Och där hade vi ju ena väggen, eller ena sidan av väggen var ju helt tom utan fönster. På andra sidan fanns det 2 stycken, och så körde vi väggen när man skjuter. En på väggen och så ska andra skjuta och sen andra och andra och så vidare. Så var det min tur en gång och så fick jag fel träff. Ni vet när man har den här bollen. Och så träffar man, man vill träffa här rakt på, eller hur? Så att den flyger rakt. Nej, men då skulle du träffa här på sidan och så flyger den rakt ut. Och ni vet, det där fönstret, det var så här litet, men ändå så lyckas jag träffa precis mot väggen. Och så går fönstret sönder. Såklart springer jag och min kompis därifrån, tar med bollen och allting. Och dagen efter får vi höra att idrottsläraren har gått runt och frågat vem som har sparkat sönder fönstret. Och det var, de trodde att det var några andra så här killar som brukar busa runt och typ åka cross vid skolan och sådär. Ingen fick reda på att det var jag. Och det var så den slutade. Tredje gången hade jag inte lika stor tur. Tredje gången, då kan ni tänka er ett gigantiskt fönster. En typ så här bred. Bredare. Typ så här bred. Och så här hög. Ja, men ni förstår. Jättestort fönster. Det är där fyrorna gick i skolan då. Och vi hade en liten asfaltbana vid samma skola. Vi hade en liten asfaltbana där vi började spela fotboll istället för att inte vi skulle träffa några fönster. Men det gick inte så bra. Jag och 4 andra kompisar, vi gick ut, vi skulle spela. Vi körde mot mål. Och så hade vi en betongmur. Men den var ju inte högre än cirka 1 meter. Och när vi sköt på mål så räddade målisen lite snett så att den åkte mot den här betongmuren då. Och så springer jag, bombar på väggen för att den skulle åka hårt tillbaka.
får typ fel träff, så den åker upp över väggen. Och jag var inte längre från väggen än en meter. Så den åker rakt upp, åker mot fönstret och träffar fönsterramen. Men vibrationen går igenom fönstret, så att andra sidan, då är det en sån här stor glasbit som ramlar ner och typ spricker på 1000 bitar. Såklart, jag tog bollen igen, sprang därifrån snabbt. Allt det här var under skoltid. Och sprang därifrån. Det var 4 lärare som såg vad jag gjorde, som satt där inne just bakom det fönstret som jag sköt på. Då hör jag en lärare skrika efter mig, som har precis kommit ut från fyran, och då bara: kom tillbaka! Förlåt, det var inte meningen, jag fick fel träff och det gick lite för högt. Ja, men varför springer du iväg? För att jag var rädd, jag vågade inte stå här. Ja, men du får vara försiktigare nästa gång. Okej. Så gick den till. Sen fick jag gå därifrån och typ, de fixade fönstret med silvertejp, så det var ju perfekt. All right, så det blir för dagens video. Jag vet att jag inte postar på ett tag, så det är därför jag lägger upp den här. Vill ni ha fler storytimes så kan ni tumma upp den här videon. Och jag vill även att ni ställer några frågor inne på min YouTube-kanal i kommentarerna. Eller så går ni över till mitt senaste inlägg på Instagram och ställer några frågor som ni vill jag ska svara på. För jag tänkte göra en Q&A i nästa video med några andra YouTubers också. Och såklart, glöm inte att prenumerera. Vi ses i nästa video.